Du får sitta närmare micken, tror jag. Absolut. Jag och Ola, vi sitter här med 5 flaskor rödvin och är beredda då att diskutera då Restifte la Breton. Just det, Restifte la Breton. Och vem var Restifte la Breton? Ja, han var då polisinformatör, han var då socialarbetare, han var pornograf. Men viktigast av allt så var han då förläggare och författare. Just det. Och det här är en samtida personlighet då ute i någon Stockholmsförort, eller? Ja, om man nu förlägger den här Stockholmsförorten då till Paris kanske anno då 1788. Så att, det är väl ganska samtidigt, tycker jag. Just det, 1788. För då kom han ut med en bok som vi väl inte har läst faktiskt, men har läst en bok om. Det har läst en bok om och sen så har vi läst en fortsättning. Nattens Paris nätter heter den. Och det här var ju då också, det spännande med det här, det är ju också då att det är precis året innan den franska revolutionen bryter ut. Så det är då en bok som avhandlar Paris gatuliv om nätterna åren innan den stora omvälvningen. Då Ludvig den 16:e får stryka med. Ja, även kallat då Ludvig den sista. Så att, föreställ dig då att klockan är 3 på natten och det är mörkt då i allén, så att säga. Det är mörkt då i gränderna. I Paris då. På de kända prostitutionsstråken då smyger då Restifte de la Breton omkring då i sin mörka då, i skydd av sin mörka då svarta prästrock. Och är där så att säga inkognito. Och är villig då att låta de här stackars damerna då bikta sig inför honom. Just det. För det där är ju en fin bild då, att inkognito liksom, för det är väl lite av hela grejen med den här boken, att han bestämmer sig där någon gång 1787 kanske eller något sånt, att bege sig ut i skydd av mörkret, i skydd av den här prästrocken, för att studera gatulivet som en liksom utomstående. Ett form av vallraffande av den parisiska natten. Ja, men precis. I då den moderna uppfinningen då gaslyktan så blir ju det här livet, nattlivet, det blir då möjligt och realiserbart liksom. Just på ett annat sätt än vad det var innan. Precis, och det är nästan så att det var lite otänkbart att ens be sig ut i den här tiden och liksom ens se någonting då. Liksom. Ja, men det sågs ju helt klart som moralsuspekt liksom. Så Restifte han är ju verkligen där och fiskar liksom i bakvatten liksom. Så det är ju de fattigaste invånarnas Paris liksom han ser. Och Restifte han vill gärna hjälpa. Så att han är, man kan väl säga, den första moderna socialarbetaren då. Han tar dem med liksom till en rik välgörarinna som hon har liksom, så kan hon se vad de kan göra för. Men vad är han för någon person? Vad har han för någon liksom bevekelsegrunder för att gå omkring och hjälpa fattiga människor på gatan i Paris? Alltså, han har väl många olika bevekelsegrunder. Dels så är han ju då vad man kallar då för pornograf. Och han säger själv att han är pornograf i den bemärkelsen då att han vill göra den posterade bättre, att han vill bidra till olika i rosåsan, han vill bidra till alla andra då samhällsförbättringar. Just det, upplysningsman kan man säga att han är. Stärkt influerad av någon form av humanism och upplysningstanke. Absolut, absolut. Men även då fotfetischist liksom. Så att det här med upplysning och då... Just det, och det kan väl sägas då också att det är väl hans, från hans namn som termen för fotfetischism kommer ifrån. Retifism. Exakt. Ja, men precis. Just det, det kommer från honom. Det säger ju ganska mycket där. Ja, verkligen, verkligen. Precis, så då tar han på sig det här uppdraget då, självpåtagna uppdraget att bege sig ut i Paris om nätterna och skriva ner vad som händer där. Och förutom då fattigdom och misär, för det måste vi ändå säga att det är väldigt mycket fattigdom och misär vid den här tiden i Paris. Jag tycker att det känns som att man får känslan av att vara i slumområden i Bombay ungefär, något sånt. Men utöver det då, vad är det mer han ser där liksom? Har du någon så här direkt... Men det är väl det att han liksom, man kan ju säga det att han är liksom i samklang då med sin tid liksom. Att natten får ju då illustrera liksom tidens skiftningar liksom så att säga. En gång då är han med på någon slags fort och då är det liksom... tydligen någon sån här muslim då som blir kränkt då på ett fartyg. Och när de börjar håna honom för hans religion liksom, då tar han livet av dem, alla liksom andra där på båten. Han skonar då kvinnor och barn liksom. Och Restifte han känner att han
förstår och känner någon slags sympati liksom. Så det här är något tidigt då religiöst motiverat dåd, liksom, terrordåd kan man säga. Och vad är det mer? Sen går han också omkring där och han har ju många olika liksom teorier på något sätt om allt mellan himmel och jord egentligen. Han pratar ju mycket om den här nya urbana mentaliteten också. Så man får tänka sig då att det här var ju då, ja men i den här tiden så var de här urbana kulturerna, det var ju något rätt nytt ändå i västerlands historia. På det sättet, på det liksom storskaliga sättet ändå. För tidigare bodde väl folk ute i byarna på olika sätt, men vid den här tiden rörde man sig stora massor in mot staden. Och där var man ju såklart inte, där fanns det ingen liksom moralisk kontroll på samma sätt som det kanske gjorde i byarna, vilket möjliggjorde en hel del lustfyllda utflykter som han bevittnade då i natten. Ja, det är spännande det där också med, han gör en koppling där också, när han ser allt det här så gör han en koppling också till det här med hur fattigdom ska bekämpas och höjda löner. Kommer du ihåg det? Ja, visst. Ja, men alltså Recif, han vill ju då att medborgarna de ska leva då ett dygdigt liv, alltså ett rättfärdigt liv där de då arbetar hårt liksom och gör sin plikt. Och han menar då att det värsta man kan göra, det är då att han är då hemma hos dem främst. Det värsta man kan göra, det är då hon ser det, och hon beklagar sig, för det är så här att sen hennes man då fick lite högre lön, ja då bara struntar han liksom, han går inte och jobbar liksom alla dagar i veckan, utan han super bara upp pengarna istället. Så att Recif han ondgör sådär att höga löner, det är ett ont, det är ett oskick liksom. Just det. Det gör bara att folk blir försupna liksom, olyckliga. Precis. Han har ju sett det där själv liksom, som förläggare också. Nej men precis, alltså det är att han ser det här med fattigdom och någonting liksom, att det är liksom, men jag vet inte, han presenterar inget sätt egentligen hur fattigdomen ska lösas. Det är mer liksom att man måste sikta på det här dygdiga livet snarare än att förvänta sig att få en högre lön eller någonting. Men det är roligt. Ja, men det är väl också det här att den här idén liksom med fattigdom, att fattigdom skulle minska eller liksom barndödlighet eller någonting skulle minska liksom, det är ju moderna påfund. Ja, men visst, framstegsfilosofin är liksom ett väldigt modernt påfund som inte fanns, utan då var det väl, och det kan man väl märka mycket i det där också, att det fanns liksom en sorts, ja men synen på ekonomi vid den tiden också, det var ju liksom en protektionist, det vill säga man såg ekonomin som ett nollsummespel. Ja, precis. Alltså den enas vinst är den andras förlust, så att säga. Precis, och därför så kanske det mer handlar om i ett sånt sammanhang då, att bara sitta still i båten och leva det här dygdiga livet, tolerera, stå ut och liksom gudfruktigt. Ja, men det är ju det att verkligheten kan ju liksom förstås då i gudomliga termer, och då är ju där också kungen Ludvig XVI, han är ju då Guds instans liksom på jorden. Och när det här börjar krakulera, ja, vad händer då? Jo, men människan liksom blir liten då och måste hitta sig själv liksom, och de här människorna då, Paris gator och alla bönder etc. De förstår ju då att de har makten i sina egna händer, och då förstår man ju också den fruktan liksom, som kan finnas för många människor med vapen i hand liksom. Det roliga med det här, om man får bara snabbt gå tillbaka till det med höjda löner, är ju också det här att det här är en perfekt då analogi till, kommer du ihåg när Nobelpristagaren fick fredspristagaren fick för att applicera ett av mikrolån i Indien. Det var ju det att man gav små lån då till kvinnorna istället för till männen som tidigare, eftersom männen då söp upp pengar. Så det är precis samma, och det var det jag tänkte på också där med just Indien och 1700-talet. Man ser någon liksom, det ligger där på något sätt. Absolut. Men alltså det där vet ju alla så att säga, att män är liksom rufflare som super upp saker och ting, medan kvinnor då är förvaltare, de som tar hand liksom hem. Och om då Recif hade kommit på idén att ge mikrolån till kvinnorna där och då istället, så vilket lidande vi skulle kunna, 200-300 år av lidande hade kunnat undvikas då. Ja, hade blivit upplysning på en gång liksom. Ja, men han fick ju inte Nobelpriset då, såklart. Precis, Ludvig den 16:e där. Nej men precis, för han uttalar sig lite då i samband med det här liksom kritiken. Han känner ju, man känner att Recif känner att det är något på gång. Han uttalar ju inte som att det ska komma revolution. En revolution på det sätt som sedan kom 1789 var ju helt otänkbar ett år tidigare. Nej, men jag tror alltså att människor, de känner alltid att det är någonting i luften, att någonting är på gång liksom. Oavsett om det är fallet liksom. Men man ser ett visst moras liksom, höjda brödpriser, folk som slåss liksom.
Och sen den här moraliska uppluckringen. Jo, men det var han ju också del av liksom, och ta del av liksom. Mm. Man sa ju det att ungefär då var tredje kvinna i Paris liksom var prostituerad. Mm. Mm. Just det. På heltid eller liksom delvis liksom. Mm. Mm. Ja, det är otroligt. Men och sen så också så var det väl liksom just vid den här tiden var det väl också ett väldigt, det var väl amerikanska frihetskrigen som Frankrike gått in och delvis stött då. Mm. Och som hade gjort alltså satt landet på ekonomiskt en väldigt svår situation. Mm. Mm. Och skatterna var ju också enormt höga mm. vid den här tidpunkten. Mm. Man kunde i princip inte höja skatterna mer. Mm. Och samtidigt då som adeln var skattebefriad mm. och kungen själv såklart levde i Versailles i någon form av, ja, hur ska man beskriva hur han levde? Det var ju väldigt, väldigt dekadent. Det är dekadent, men samtidigt så levde han ju som alla monarker under den tiden. Han har ju till och med skärt ner liksom på utgifterna. Ja, det var så. Aha, ja, visst. De sparade. Marie Antoinette också. Kan man ju inte tro liksom idag, men så var det. Man skulle vilja ha... Det tycker jag men man kan som komplement. Ludvig XVI, han är ju liksom sin tids Donald Trump då, liksom, eller så här, kan man ju säga. liksom väldigt så här yvig liksom, påfågelsman liksom. Ja. Men är det verkligen helt korrekt? Jo, men alltså så här ville då påverka liksom det resten av världen, frihetskriget. Det känns som att det är väldigt konventionell enligt de ramar som han kände. Jo. Det är möjligt liksom inne i ramen. Mm. Kanske kan vi hitta Donald Trump eller någon av upprorsmännen där. Ja, alltså kanske kan man då likna precis vid Robespierre liksom. Man har så här enkla lösningar på saker och ting. Ja, Nej, men precis, men han känner ju då liksom den gången kring där på gatan att ja, men det är någonting på gång, det finns ett missnöje. Och vad han känner där, han kan ju då inte förutse vad som kommer hända, för att det är så alltså det är så totalt out of this world. Och det relaterar inte till någonting annat som tidigare hänt riktigt heller, att en monark liksom faller för folket på det sättet. Men man däremot känner, Restifte La Bretagne, är ju när han går på gatan, han känner kraft i folket. Mm. Han känner liksom folkets, det missnöjda folkets enorma kraft och hur det liksom på något sätt måste tyglas. Mm. Mm. Slutar han ju liksom på något sätt. Att han känner otrolig oro för den där om man säger så, obildade massan. Liksom. Så är det ju. Och alltså, när revolutionen sker, alltså, det är folk plundrar ju liksom allting. De plundrar allting, de liksom döda då de som har liksom butiker eller binder dem liksom, de plundrar dem och under det här då medlas också medborgargarden liksom, så att vi här nu i Bagarmossen får man föreställa sig liksom att det går runt och stora medborgargarden liksom för att upprätthålla ordningen, och vissa av de här medborgargarderna, de är ju också falska, det är bara tjuvar. Ja, det är återigen liksom han försöker ju vara liksom någon, utses för att vara någon som man egentligen inte är, kanske präst, men gör de här liksom då så att säga tjuvarna också liksom. Så ingen kan vara säker på vem någon är egentligen. Det är ett samhälle då i total upplösning. Och okay, han brukar ju tillägga det, han fortsätter ju skriva sen också böcker om just revolutionsåren. Mm. Och vad som bevittnas då, det är ju just den här också, ja men 1789 då så bryter revolutionen ut, och sen så är det väl lite olika limbor där. Alltså Rusif, han bevittnar sjuka saker. Alltså människor då som blir då avhuggna huvuden. Pojkar som spelar liksom boll liksom med de här huvudena också. Mm. Sådär. Kvinnor som liksom fängslas liksom. De tror att de ska släppas fria, men istället då så sprättar de upp dem liksom. Mm. Så det han beskriver liksom det äckel och obehag han känner. Och ändå känner han då att revolutionen liksom är rätt. Mm. Trots allt det här. Och det blir väl det också. Men det är väl också svårt det där att veta. För att när i början, där innan revolutionen, så då, han är ju då royalist så att säga. Mm. När han ser den här folkliga så att säga, kraften i det här laglösa folket på något sätt. Mm. Så hänfaller han ju åt liksom just det här med Ludvig XVI, vilken bra funktion han ändå har. Mm. Samtidigt så kunde man inte ha så många andra åsikter vid den tidpunkten och vara skriftställare samtidigt. Nej, det kan man ju inte. Precis som man sen under revolutionen också inte kunde vara emot revolutionen. Precis. Så han navigerar ju där, och det får man ju läsa mellan raderna helt enkelt. Visst. Hur han liksom, vad tycker han egentligen? Det är svårt att läsa mellan raderna. Liksom. Han har ju egentligen den uppfattningen då som
den tidens folk har. Liksom. Man kan ju läsa i varje fall mellan delarnas skiftningar i frågan. Ja, absolut. Att det finns någon form av liksom navigerande där. Jo, men det gör det ju. Det gör det ju absolut. Liksom. Och man kan ju tolka det där också i filosofiska termer liksom, som Hobbes eller vad som helst. Liksom, en kung är ju bara allsmäktig och man kan då upprätthålla liksom, gränser etc. Och Rustif, han ropade ju då på en stark man och han blev ju bönhörd. Han fick ju Napoleon där liksom. Mm. Napoleon skickades ju också ut liksom, för att rensa upp där under revolutionen. Liksom. Mm. Så att, jag tror att efter mycket kaos liksom, då känner man så här, lite struktur och ordning. Det är härligt liksom. Mm. Oavsett vad det består i. Ja, precis, det är liksom en pendelrörelse där. Ja, nu ska du tillbaka. Ja, till... liberalism, liksom, frihet och sen så lever jag upp och sen liksom, tillbaka liksom, till bojorna igen. Liksom, ja. Pendelrörelse där fram och tillbaka. Det, nästan, det blir nästan löjligt förutsägbart och tryggt. Om man tänker, ser det på det sättet. Ja, fast det är ju också fint liksom att kalla det där för förutsägbart och tryggt. Alltså, det är ju en jävla urspårning liksom ändå av samhället. Liksom. Mm. Det är ju, jag menar, jag kan ju tänka mig folk som har varit med om liksom massmord typ så här, i Sarajevo eller vad som helst. Liksom, befolkningen står mot varandra eller den typen av så att säga etniska, liksom. Etniska rensningar liksom, i, där folk grannar står mot varandra liksom. De kan också känna igen sig i franska revolutionen. Mm. Mm. Tror jag. Nej, men precis, och också det är ju någonting vad som är med där under revolutionsåren, jag han vrider vänder på så sen så får de, vad är det som händer nu, när är det som det blir stabilitet, alltså 1789 så är det ju det blir ju en avsatt. Ja, men sen kommer väl Stabiliteten kommer ju egentligen när Napoleon liksom, när Robespierre avrättas och sen så kommer Napoleon. Och Robespierre var då en av de här upprorsmännen helt enkelt som... Ja, precis, han Robespierre han avrättades då. Kungen avrättas 1792 och så avrättas Robespierre. Han har makten åt 1794 där han också avrättas. Därför att grejen Robespierre, ja Ola, du är min vän, men jag kan avrätta dig när som helst om jag är Robespierre. Det låter obehagligt. Ja, men jag menar det. Det tyckte hans vänner också. Det var därför de avrättade honom. Ja, men, var han paranoid, Robespierre? Eller vad var grejen? Liksom? Ja, eller... men, det är klart han var paranoid. Alltså, man kan säga det att Robespierre, han avrättade liksom sina vänner och skomade sina fiender. Liksom. Var han paranoid eller levnadsglad? Eller ja, både och. Alltså, samtidigt så var han ju liksom för liksom, allmän skolgång, rättigheter för kvinnor etc. Frihet för kolonierna, alltså i alla franska kolonier. Det där var ju en stor grej. Liksom. Mm. Frihet för alla så till den grad att det blir jobbigt. Ja, kanske. Men han hävdar också liksom att den friheten kräver ändå liksom en väldigt hård diktatur. Liksom. Mm. Det är paradoxalt. Ja, men verkligen. Mm. Men det är det jag tänker också. Inre med... friheten behöver tyglas. Liksom. Mm. För sen liksom, om man tänker sig då Rustif de Bretagne. Alltså, har du något så specifikt som du tar ut från den där läsningen? Alltså, jag tycker det är väldigt, en sak som är väldigt rolig är ju det här liksom den konstanta klagan som man kan uppleva hela tiden genom historien i städer på trafiken. Mm. Han beklagar nu sig något så enormt över då droskorna i staden Paris. Då de dundrar fram där med adelsmännen på en, han liksom föreställer sig då, han har ju en framtidsprofetia om en drömsituation då 100 år senare. Kommer du ihåg den? Ja visst, och då är det ju mycket riktigt då lugnt och sansas på gatorna. Liksom, ingen åker längre då droska, utan exakt. Alla är då promenerar. En gentleman, han promenerar ju så att säga, han åker ju inte droska. Visst. Det är som att liksom, vi är så ambivalenta människor till de här fordonen som gör att vi faktiskt kan liksom skapa stora komplexa samhällen där geografin krymper så att säga. Mm. Och sen så, men vi ska ändå hela tiden hålla på och klaga på den här trafiken. Ja. Och det verkar inte ha någonting med avgasen att göra, utan där så är det ju med så här ljudet från hästen och sen enorma mängder hästskit liksom. Det är riktigt vidrigt liksom. Valda är skit. Mm. Tänk att det växer då i vägrenen. Jo, det gjorde det säkert. Mm. Så det fanns att få. Men alltså, precis, han vill ju liksom alla väl liksom, så en annan sak som jag tycker, alltså det intressanta med att läsa det är att man på något sätt tycker jag kan se lite parallell till vårt. Det känns som det finns lite samma oro och oförutsägbarhet
inför framtiden som han kanske gjorde då. Som han, jag kan tänka mig att han upplevde det han vandrade då. Ja, men det är väl någonting liksom som man satt fokus på. Liksom, vad ska jag bli av med? Vad ska jag jobba med? Vad ska mina barn göra i framtiden? Liksom. Mm. Vart barkar det hän? Liksom. Mm. Så det är nog väldigt mänskligt. Mm. Vem ska baka bröd till mig? Etc. Ja, etc. Mm. Yeah, precis, nej, men det där är ju också någonting fint med det stift. Liksom. Han säger ju att de fattiga, de tänker ju inte på det där när de bara plundrar. Liksom. För, ja, vem är det som bakar brödet? Vem är det då som då ska ha då den här bageriet? Liksom? Ingen konsekvens, tänker jag. Nej, precis. Det är också intressant under franska revolutionen. Då har vi också Marquis de Sade där. Han är ju då satt under fängelsefall den här perioden. Och han är lite grann då som Restifs de la Bretons då, mörka motpol. Så att, just det, de var någon konkurrens. Ja, där, liksom. Precis, båda är ju då pornografer. Sad, han är ju mer extrem liksom. Han piskar ju kvinnor och sådär. Medan då Recife, han representerar då den frigjorda liksom adeln på något sätt i sin. Ja, det kan man väl se det som kanske. Väldigt, alldeles, väldigt fri, väldigt lösläppt. Medan Recife, han har ju då liksom det här med bonska liksom, så här, sin egen lyckas med på något sätt. De skriver ju till och med en bok liksom som tala med varandra kan man säga också. Just när Justin, det sade ju skrivit en bok som heter Justin och Recife nu skrev sin pornografiska svar då som heter då Anti-Justin. Tråkigt. Ja, nej, men ska vi kanske runda av där helt enkelt? Det känns som vi har fått med allt och inget. Liksom. Ja, precis. Alltså, vi har inte fått med någonting utan det är ju så här med när man då vandrar liksom i marker som är delvis så här grumliga och slumpmässiga, då blir det ju också så att. Jag är ju så dåligt inläst också på franska revolutionen och så liksom. Mm. Men det är så bra att du kan. Ja, det är därför du pratar. Det är liksom ankaret i samtalet här. Ja. Vad ska vi prata om nästa gång? Då har vi någon idé? Eller vi kanske lägger ut där och sen får vi se vad som händer helt enkelt. Mm. Tycker folk överhuvudtaget om den här formatet? Det här formatet. Tycker vi överhuvudtaget om det här formatet? Ja, men jag tyckte det var lite mysigt ändå. Det kändes som att det blev någon sorts manifestation av annars löst liggande halvkunskap. Mm. Okej, vi kan avsluta med det här då. Det är 2019. Utanför ditt hem då står då Recife eller Breton då, klädd då i en svart prästknäp. Du kan inte se honom, men om du skulle råka dig illa eller behöva då ett hjälp i natten, då kan du då ropa på Recife.